ska ut och spela nu. Så vi har med oss... Vi tog med oss en soffa, tänkte vi. Vi ska till Ljungarocken och spela. Fredrikan. Tjena. Hur går det med packningen? Det går bra. Ja. Vi håller på kameran i arslet. Ja, men hörru, lugna dig. Jaha du Johnny, kan du berätta varför du sitter där och kör och jag sitter och dricker öl? Ska jag verkligen berätta det? Nej, säg vad vi gör istället. Vi är på väg till Ånge. Till Ånge? Där det bor 2700 personer ungefär. 2700? Ungefär. Jaha. Där ska vi spela ikväll. Ikväll? Imorgon kväll. Imorgon kväll? Vi landar ikväll. Vi landar ikväll. Och vad händer när vi landar? Då blir det upp med tält och sen dricker vi öl. Nej, någon måste ju åka hem till Martin sen också. Ja, just det. Vi andra kommer göra det då. Ja. Ja, och vad händer imorgon då? Då är det gig. Då är det gig? 18:50 så smäller det. 18:50 smäller, då går Ascent på scenen. Bredvid den stora. Bredvid den stora, ja precis. Och det är festival Ljungarocken som... Ljungarocken som skapas av Takeda, var det inte så? Japp. Yep. Vad fan, har du en massa sånt med den här? Och där ska vi spela med Graveyard, Dead by April och självaste Takeda naturligtvis. Ja, håll till godo gott folk. Jävla bög! Vad fan! Vad håller han på med? Ja, det kan man fråga sig. Är det ett förslag? Ja. Ska vi stoppa här inne på? Fan Dennis, du tänkte till lite. Men annars blir vi ju... Fan. Kan vi lika gärna sova här? Vad trött jag blir. Då känner jag demonen. Det fan vad modhålligt jag måste. Det är väldigt fint här. Det är... Det här köpes. Vi har ju såna här snygga... I ära till den här... Till den här grejen. Vad mysigt. Det är skumt tonartsskifte det är. Ta bort handen. Ta bort handen. Kan sänka sången till ett backstage på Ljungarocken. Här har vi Robert som sitter och pysslar med sina. Knäpp och fokusera mig och gå igenom vad som kommer hända. Mentalt förberedning, ja. Precis. Jag försöker komma ihåg hur fan första låten går, för jag minns inte ett skit. Men första ackorden så kommer den nog. Ja, vi hoppas det i alla fall.